2469. Nej, 68, förlåt. Eller 2471. Lufttrycket vid havsytan är 101,3 kPa. Eller kilopascal. Trycket avtar på högre höjd med hastigheten 11,3% per kilometer. Låt y kPa vara lufttrycket på höjden. X. Kilometer. Skriv ett samband mellan y och x. Ja, jag skulle tänka att vi har exponentiellt därför att det är c multiplicerar med a och höjt till x. Därför att det var procent det pratade om. Så har vi 100%. Så det här med 11,3. 11,3%. Så får jag 88,7, hoppas jag. 9, 10. Okej, procent. Eller 0,887, den avtar ju. Och den här är min förändringsfaktor. Det här är förändringen. Så det är mitt A. Så är det Y, C är från början. Så har vi 101,3 multiplicerat med 0,887 upphöjt till X. Då så, vad säger du nu? Beräkna och tolka Y prim 5. Så har vi Y prim är lika med 101,3 multiplicerar med ln av 0,887 multiplicerar med 0,887 upphöjt till x. X är i kilometer, så har vi y prim 5 som vi ska räkna. Jag tar en annan penna. Så har vi y prim 5 som så att ni ser. Och det är den som jag räknar. 101,3 multiplicerar med ln av 0,887 multiplicerar med 0,887 upphöjt till 5. Så har jag 101,3 multiplicerar med ln 0,887 multiplicerar med 0,887 upphöjt till 5. Så får vi negativ 6,67 kPa. Nej, kPa med litet a. Per kilometer är det. Så om man vill tolka den här nu då, efter 5 kilometer är det förändring. Hastigheten då är, den minskar 6,67 kPa efter 5 kilometer. Så det minskar, det blir tunn. Det blir för tunn, så man får ont kanske. Jo, inte kanske, man får ont i öronen.